Jag tror aldrig jag sett så mycket bilar och rörelse och folk i Valdemarsvik tidigare. Frågan är om det har varit så mycket folk i Valdemarsviks centrum under ett arrangemang. Det var faktiskt något av ett allmänt samtalsämne när premiären för Klassikerfestivalen sparkade igång. Med ideella krafter från flera föreningar samt stöd både från Valdemarsviks kommun och Valdemarsviks sparbank blev det en succé. Alltså publik här idag, som det finns alltid mellan 5 och 10 000 som folk har dividerat om. Och jag jobbar ju, har ju varit med om lite större evenemang runt om i Sverige och ja, jag är inte förvånad om det är närmare 10 än 5. Och vad var det då som fick tusentals personer att komma till Valdemarsvik under de här två dagarna? Jo, fordon av modell äldre, det vill säga klassiker. En exposé av bilar, traktorer, mopeder och motorcyklar rullade fram medan klassikerbåtarna fann sitt rätta element i Valdemarsviken. Men här fanns också David Fågelberg med en något udda maskin. Det här är en kalorik kallas det för. Det är en varmluftsmaskin och den har använts då att pumpa upp vatten till husdjuren på Åsvik och till hushållen på Åsvik. Och en något udda bil visade Marcus Sörlin upp. En Karmagia av 1967 års modell. Själva bilmodellen kanske inte är så udda, men om man betänker att Sörlin har kastat ut bensinmotorn och elkonverterat bilen, ja, då framstår den som mycket udda. På plats fanns också bossen för motorcykelklubben Hot Irons, Anita Hedling. Och vad tycker hon om Klassikerfestivalen? Det har varit jättelyckat. Det var jättekul att komma in i centrum, kan jag säga. Så mycket människor jag har aldrig sett i Valdemarsvik förut. Hur ofta åker du på sådana här arrangemang? Ja, sådana här arrangemang är ju inte så många. Så det gör man väl inte alltid förstås. Det gör man inte. Utan här är det mer att vi ställer upp för lokalen, så att säga, eller Valdemarsvik. Eftersom vi finns i Valdemarsvik. Och en annan kvinna som är delaktig i festivalen är Jenny Hagman. Är det första gången du är med på en sån här festival? Det är första gången som jag är med och anordnar den. Vi åker ju på Summer Big Meet och Power Big Meet är ju uppe i Västerås. Och den ena är ju flyttad till Falköping. Men i Västerås finns det ju en kvar. Mikael Kvistblom här. Välkommen nu på scenen och ge en varm applåd till Mikael. Och varför bjöds Mikael Kvistblom upp på scenen? Jo, hans Chevrolet Bel Air från 1954 utsågs nämligen till Klassikerfestivalens finaste och bästa fordon. Men festivalen bjöd också på några mindre föreläsningar. Thomas Hedling från Hot Irons berättar om sina upplevelser på motorcykeln. Ja, vi brukar ju köra en Europasväng varje år. Nu kan vi 400-500 mil. I somras så var vi midsommar i två veckor framåt i Svartsvall, både sjön runt. Men kustkommunen Valdemarsvik har givetvis en sjöfartshistoria. Och om den berättade Hannes Karlsson. Sjöfarten är ju verkligen den röda tråden i Valdemarsviks historia. Det uppstod som en handelsplats och sjöfartsplats här. Precis på gränsen mellan Småland och Östergötland. Väldigt strategiskt. Vi har ju bakom min rygg 200 meter bort har vi ju Smålandsbron. Och på andra sidan då så är ju Småland, så att en tredjedel av samhället ligger i Småland. Idag lyser fraktfartygen med sin frånvaro, men antalet klassiska träbåtar har blivit fler genom entusiasterna i Valdemarsviks träbåtsförening, som var en av flera medarrangörer i festivalen. Vad betyder den här festivalen för ert vidkommande? Vi hoppas att det betyder något gott, för det här är ett experiment. Vi har ju kört vår egen rod som kommer imorgon, den är en vecka för tidigare i år. Och vi går ihop med Klassikerfestivalen för att se vad det kan ge. Och om det ger oss någonting bägge två eller inte, det ska vi avgöra efteråt sen.
Ett årligt återkommande arrangemang är Valdemarsviksrodden, en tävling mellan Östergötland och Småland. Och i år var det de småländska roddarna som vevade på framgångsrikt med årorna. Festivalen bjöd också på en rad utställare i kontrast till de gamla klassikerna. Och en av ägarna till en klassiker är Jimmy Karlsson. Alltså, vi har ju alltid önskat att få göra någon sån grej. Och vi var tillfrågade att sköta det här med bilar. Och vi tycker det är en bra idé. Kommer det här att ge er klubb någonting, tror du? Det tror jag nog. Att vi har haft några förfrågningar som vill gå med i klubben och visa upp oss framför allt. Att vi finns här nere. Och visar upp sig gjorde bland andra Norrköpings sportdansare. Det är ett jättebra arrangemang och en bra sak att göra just i en sommarstad som Valdemarsvik. Men det har varit riktigt trevligt tycker jag. Mycket härliga bilar att kolla på, det tycker vi om. Jättetrevligt där när de hittar på något. Festivalen lider mot sitt slut. Är du nöjd? Ja, jag måste säga att jag är oerhört nöjd. Flera saker som gör att jag är så nöjd. Det ena är ju vädret förstås. Vi har haft jättetur med vädret både fredagen och lördagen. Och igår var det duktigt med folk fredagen och idag har det varit så mycket folk. Jag vet inte om jag har sett så mycket folk förut. Det var knökafullt och en härlig kortege och många härliga aktiviteter. Och utställningen efter var fullt med bilar och mopeder, motorcyklar och traktorer i hela centrum. Så att, ja, jag är just nu jättenöjd. Vad beror det stora intresset på, tror du? Ja, men jag tror att det är så att vi har träffat rätt med att vi har bredden i vårt liksom utbud. Kommer det här tillbaks? Ambitionen är att det här ska bli en årlig tradition förstås. Och nu ska vi utvärdera efteråt föreningarna och våra huvudpartner. Valdemarsviks Sparbank och Valdemarsviks kommun. Och utvärdera noggrant, titta vad lyckat och bra, vad kan vi utveckla vidare, vad behöver vi göra bättre. Sen ska vi också titta på det ekonomiska, hur det har gått det här. Och sen så ska vi köra efter ordentligt och ta nya tag nästa år. Det är i alla fall ambitionen. Och när mörkret hade lägrat sig över festivalplatsen uppträdde trubaduren Juno. Därefter tog diskjockey Mankan över och angav tonen för den dansanta publiken.